Sure. Därför vi inte fick något. Ja, i alla fall flotten res på sig igen. Ja, de brukar rulla runt i den här stan. Men den har inte sin tunga ståltank att hjälpa. Thank you.
kanske kan vända den eller fiska upp. Ska jag försöka vända den? Yes.
skada här. Fixar ju detta, för fan. Ja, vi är i flotten, så avvakta en minut här så vi går fria. Vi skulle kunna koppla den här om du vill. Ja, vi kommer att koppla. Där har du den. Vill du ha bort det astra, va? Eller vill du se det sista? Är det bra? Gå till astra.